gänget, Lalinda här. Nu sitter jag på tåget till Göteborg och jag har fått en kompis. Jag har fått en kompis här också. Jag är kompis också. Ja, det var schysst att jag fick vara med i den kategorin ändå. Men jag har fått en kompis här. Det här är Bromby. Bromby kommer från Göteborg, från Brickeskolan i Göteborg. Och Bromby har varit ute och rest över hela Sverige. Vi har inte riktigt avgjort vad det är för någonting. Han har bott på Scandic och SAS och flyg och har fått assistans. Och en mössa och nu även en pin där det står att hen förändrar världen. Jag fick den här pinnen på insamlingsforumet jag pratade i häromdagen. Så då fick Bromby den. Och nu får vi se om Bromby ska åka hem eller om Bromby ska åka vidare. De vill ju gärna ha tillbaka Bromby innan, så här, någon gång i maj står det. Precis, innan skolan slutar. Bromby har ju hunnit vara i Oslo, runt i Norrland. Kiruna. Ja, Kiruna, Norrköping. Mm. Malmö. Södertälje. Visby. Ja, varit och jobbat på Scania, Södertälje. Och åkt i cockpit. Åkt i cockpit, ja. Ja, på flyget och sovit på Scandic uppenbarligen. Jag undrar om någon gång hennes svit. Allt det här har vi googlat upp, men vi får se vad som händer med Bromby. Bromby ska i alla fall få följa med på styrelsemöten. Precis, med medieakademin. Det känns rimligt faktiskt. Ja, det känns jättebra faktiskt. Ja. Vi behöver all hjälp vi kan få i att kartlägga hur sociala medier och förtroendet för olika institutioner och så är i Sverige. Och Bromby känns väldigt berest. Ja, verkligen. Har ju en bra koll och en väldigt uppdaterad koll på Sverige. Verkligen. Trying not to speak, pretend that I'm dreaming. I smell your breath, not listening, but I still hear you screaming. Going under. One step away till you hear what I'm saying. Sounds like thunder. And the clouds are closing in. You see, I know this, but the last days in real life I've noticed. Losing focus, breaking up from our life as we know it. If someone had told me that I will take off and find something greener, greener than gold. Titta, nu har vi fått en tidning och så har vi fått juice och bröd och här tror jag att det är lite bacon. Åh, jäklar vad bacon. Och så ska det finnas ägg här någonstans. Äggröra och kaffe och mums. Vi har en baconbit. Vill du ha baconbit? Kom igen. Hit. Varsågod. Vad gott. Det jag håller på att göra nu är att jag håller på att titta på dagordningen för att göra den lite lättare. Okej. God morgon, god fredag, etc, etc. Här sitter jag på mitt hotellrum i Göteborg och har precis haft ett Skype-möte med Cecilia som ska vara mötesordförande för våran årsstämma för Influencers of Sweden som ska vara om ett par veckor. Igår så hade jag första live styrelsemötet med Medieakademin, det jag sitter med nu. Och vi pratade om förtroendebarometern som de släppte nu för ett tag sedan. Och sen vad som ska hända till hösten.
Jag vet inte om jag får prata om det. Jag måste få en fråga med honom det. Och sen efteråt så gick vi ut och käkade middag på Baga. Vänta, nu ska jag se. Boga. Boga. Tydligen så har de någon stjärna i Michelinguiden eller någonting. Jag har inte så bra koll på sånt där. Sånt där. Men det var sjukt god mat i alla fall. Och det var typ så här 5 rätter inklusive vin och sen en liten whisky till efterrätten eller till kaffet. Och jag är lite bakis idag. Alltså åldern slår hårt mot mig. Alltså jag bor här, har ett litet tak här utanför. Och här springer omkring en massa människor nu och putta fönster eller någonting. Jag är inte helt bekväm med att folk springer omkring utanför fönstret när jag sitter här och är. Hej, nu är klockan 12. Vi har inte kommit så mycket längre så här. Jag har suttit och jobbat ett par timmar. Jag tänkte att vi skulle kanske gå iväg till en park och hänga lite. Solen skiner ju faktiskt ute. Vad tror du om det? Eller vill du mest bara ligga här och grisa? Det går också bra. Jag är inte helt emot det. Alltså jag älskar innerligt när hotell förstår sminkspegelgrejen. Här kan jag ju faktiskt sminka mig. Det hade ju inte gått om det bara hade varit... Jag ska se. Om det hade varit det här ljuset liksom. Det här går ju inte att sminka sig. Nej, men då sminkar man på den där också bara. Tada! Och nu kan jag sminka mig i det här ljuset. Hia Scandic för den. Och för den här. Eluttag på toaletten. Varför finns det inte överallt? Jag kommer inte att sätta mig i badkaret med hårtorken, jag lovar. Nej, så tar du på HM 990. Gjorde jag det? Ja. Alltså, vad är det för jävla dumheter det här att hundar inte får vara i trädgårdsföreningen? Svara på det, Göteborg. Jag hade planerat en jättehärlig promenad i trädgårdsföreningen med Lia. Och så bara, nej, hundar får inte vara här. Man bara... Nu har jag hittat en liten fläck gräs som ligger utanför trädgårdsföreningen. Så nu sitter vi här vid vattnet. Det var härligt. Heja! Heja! Mår du bra? Har du det gott? Ja. Vi trivs, det är 13 grader varmt. Och solen skiner lite ibland. Jag tänker eventuellt glass. I don't know it's hard to say. Okay. Va? Får massage? Hey. Hallå! Kan inte du berätta vem du är? För du är lite ny för den här kanalen. Ja, din long lost sister tänkte jag säga. Long lost sister, det är här vi rekindle. Så här är det, Andrea här är min syster, min halvsyster på min pappas sida. Och eftersom att vi aldrig liksom har, vi har inte vuxit upp ihop, så har vi liksom, vi ses inte så himla ofta. Och nu har hon bytt stad till och med. Så att, och det hängde inte jag riktigt med på. Hur länge har du bott här? Nästan ett år nu. Ja, och jag kopplade det här för typ 2 månader sedan. Ungefär att du hade flyttat. Det är inte lätt att hänga med i sängarna. Nej, men du är dålig på sociala medier också. Ja, det också. Så jag skyller på det. Men nu är vi här. Och nu ska vi rekindle our sisterhood. Över lite mat. Desperate calls us anyway. Do this mean we'll go to war? I don't know what I'm looking for, but I'd like to know that soon. And this time of show.
dricker rödvin och lyssnar på Deng. Man skulle kunna tro att det är värsta partyt. Det är det ju också. Ja. Eller? I ditt huvud? Ja. På din telefon? Ja. Händer mycket här, roligt. Här. Vi sitter med varsin telefon. Alla har typ Tinder. Du kämpar med Tinder. Tinder funkar inte. Nej. Jag ger upp. Vi är mitt i Göteborg och hennes telefon bara... vad är det står? Du kanske ska utöka din sök. Din sökradie. Du har typ 10 mil, du får in halva Skåne liksom. Uff, akta alltså, för Borås. Inte för vad som jag har försökt. Ja, men just där. Du vet ju att man ska akta sig för Borås. Det är faktiskt jävligt sant. Imorgon så ska Elin ha utflyttningsfest. Mm. Episk utflyttningsfest. Ja. Det har vi bestämt. Ja. Min mamma förklarade för mig en gång då. Det är ju roligt för att min mamma är ju 65. Och då sa hon så här: på Tinder, där bor alla fiskarna. Och på Snapchat, där bor alla penisar. Jag vet inte riktigt vad det betyder. Men, nej, jag undrar vad hon sysslar med. Ja, nej, men det var mer att jag berättade så här, att på Tinder så har väldigt många män, de håller en fisk. Mm. Ja, det var inte så jag tolkade. Nej, inte jag heller. Jag tänkte faktiskt att du vet, fler fiskar i havet. Så tänkte jag. Ja, det tänkte inte hon. Det var exakt så jag tänkte. Det var inte snuskigt alls. Nej, jag tänkte hon var snuskig. Nej då, nej. Ja, jag tänkte som dig. Fler fiskar i sjön. Nu tror jag att vi ska stänga av det här. Godnatt. Hejdå. Idag är det lördag och jag är på TubeCon. Just nu så är jag backstage och nu ska jag gå ut upp till Parent Park för att kalaset är redan dragit igång. Och vi skulle inte gå på scenen idag så det blev liksom ingen så här kick-off. Men nu ska vi gå ut och kika. Ja, det förstår. Det är så himla lugnt här. Är göteborgarna lugna någon annan? Göteborgarna känns väldigt lugna. Hej. Let me in. Hej. Vad är som händer här? Nu kör vi live, eller jag vill köra inte live nu. Snart kör vi live. Vi sitter här och pratar om Candy Crush. Yeah. Och kommer fram till att det spelar ingen roll om det är svåra banor, så länge det smäller mycket. Och jag sa att det är förmodligen någonting psykologiskt där, att man tycker om när det, så här, när det smäller. Ja precis, då känner man att de har gjort en inverkan på världen. Ja, och vi hatar choklad. Men bara i Candy Crush, vill jag tillägga. Ja. Men där är det verkligen, nu spränger vi Marabou. Ja. Wearing light shoes, walking down the shore, diving head first down to the ocean. You thought brown eyes, black fireflies, slipping bright nights, getting me high on life. Sorry, I'm trying to find a ring. Things we have to do. Oh my god, this ring. Nu håller de på att åka berg- och dalbanan inne i den här grottan. Det är väldigt, väldigt roligt att titta på människor som håller på med det här. Sveriges branschorganisation för social media influencers. Alltså lite grann som facket. Alltså. Det var för att det var det som räddade mitt liv. Vill du utveckla? Alltså, jag var ju jättenära på att ta livet av mig för att jag har blivit mobbad i 9 år. Och så började jag med Musical.ly och det var det som räddade mig. För jag har bara 2 kompisar i min klass, en tjejkompis och Emil, min pojkvän. Det är de jag är med. Och skulle inte de gå till skolan så skulle inte jag gå till skolan liksom. Det här är drugby. Oj då, vad sa du? Nej, jag sa ingenting. Nej, men jag vill bara i prean. Ja, just det. Jag är en drug dealer. Ska vi tydligen cykla? Jag har inte cyklat sen... Ja... Det var väldigt länge sedan i alla fall. Åh, fina! Kolla vad fina de är! Hej! Hej! Alltså, du är så jäkla skillad. Kan du sätta isatir på det här på din GoPro? Alltså, den är för kort! This is a perfect night to catch a cold, turn the falling.
cykla runt här i en ring på en cykel som alla språk. Jag ställer den här. Alltså det där känns inte ett säkert. Nej, nej, nej. Oj, oj. Jag har din telefon här. Ja. Jag tror att jag ska ta min telefon nu. Det här känns inte riktigt tryggt. Tack. Jag tycker det känns jättesäkert. Det är som att åka till Uber, fem stjärnor. Bra jobbat. Tack för en god match. Det här var ju superkul. Vad tycker du? Det var jättebra. Ställ och cykla på dagen. Oj, det är bra. Hej där uppe. Nu ska jag komma ut, jag lovar. Kom nu. Nu är Tubcon i Göteborg avklarat. Och jag är på väg till spårvägen. Ska åka tillbaka till hotellet. Typ kamma håret. Hämta Leia och åka på utflyttningsfest hos Elin. Ute i Torslanda. Jag är så jäkla trött. Så att det blir spännande. Det kan bli en riktig urflippad kväll. Nu är jag i Torslanda. Jag kör lite sexy secretary look ikväll. Vad tror ni om det? Brum brum.